Jag står vi här i Ridshallen med Johannes Lind. Johannes, kan du berätta lite om vad du gör här idag? Ja, jag jobbar ju som ungdomsutvecklare här i Ryd. Så att mitt jobb är ju att försöka förse ungdomar här med aktiviteter. Och det är ju likadant som Skadeby då. Att vi försöker ha aktiviteter igång både under matcherna och efter. Så att det finns något att göra för både de som bor här och spelare. Det är något nytt för dig, va? Ja, det har väl varit aktiviteter tidigare år också, men kanske inte lika uttalat. Utan då, men nu har vi försökt marknadsföra det lite mer. Om vi ser till hur det är, många lag som varit med och deltagit till titlarna från Skadeby? Nej, det är det väl inte egentligen. Det är inte så jättemånga. Däremot så har ju alla runt omkring haft något att göra. Så, och det är allt från fotboll till filmvisning och saker, så att det finns lite alla möjliga aktiviteter att välja på. Tack så mycket.